Sommarfakta börjar på tisdag i TV2. Ja, Sommarfakta börjar i nästa vecka. Med eller utan Bob Dylan, det får vi väl se det. Här ska vi i alla fall närmast se ett program med och om den amerikanske folksångaren Pete Seeger. Det är ett engelskt reportage som är gjort vid Hudsonfloden utanför New York. Pete Seeger bor där i ett hus och där är han också aktiv medlem i miljökampen. De arbetar för bättre vatten i floden. Så här ser den här kvällen ut i sin helhet i TV2. Efter Pete Seeger-programmet kommer den fantastiska berättelsen om konstnären som började sin karriär vid 80 års ålder. Med motiv från judisk tradition, bilder som påminner lite om Chagalls konst. Harry Lieberman heter konstnären. Idag nära 105 år gammal och han målar sina tavlor fortfarande. Livet börjar vid 100 heter programmet, klockan 20:35 ikväll. 21:05, Mi País, mitt land. Det är en kortfilm med konstverk av tre chilenska målare i landsflykt. Och 21:15, kvällens långfilm. Det är svensk premiär på den egyptiska filmen Alexandria, varför? 15-årige judiske pojken Yehia drömmer om resor utomlands. Men andra världskriget pågår och hans hemstad Alexandria i Egypten är ockuperat av engelsmännen. Alexandria, varför? Sist i TV2 ikväll.